Nu har vi fått en fin öring på här. En riktigt fin öring. Det var en Peanut Envy. Första kilosfisken skulle jag gissa. Minst. Bra tryck i den här. Nästan fel på tyvärr, men... En fin öring. Fin öring. Kan den vara drygt ett kilo? Ja, vi släpper tillbaka den. Tar vi upp, vi tar fler. Hej hej!